tittar på Expressen TV och mitt namn är Lisa Silver och nu har det blivit dags för att få de senaste, hetaste nöjesnyheterna av Elinor Svensson. Woho! Mitt favoritsegment. Jag bara, lite kamp om de här. Vi slåss om dem. Och då blir alla de här känslorna, du får ta den där arga då. Ja, jag får ta den här arga. De här känslorna kommer vi att bjuda på i det här nyhetssvepet. Och vi börjar faktiskt med den du håller i, ett hjärta. Den här? Ja. Nej, ja. Ja, men du berättade precis för mig innan vi gick in. Vi fick nyheten om att... Det absolut senaste, Nemo Hedén ska bli pappa. Åh, vad mysigt. Är det första gången? Ja, det är hans första barn. Och det är på Instagram som ni ser det här som han avslöjar nyheten. Och som ni också ser så har han bara 40 likes och han har ju hur många följare som helst. Så det är rykande färska nyheter. Och han är 29 år, ska sägas. Inte, jag vet, det är väl kanske pappålder, eller säga. Det är väldigt lite medel där. Och han... skriver att det känns helt fantastiskt. Åh, så supergrattis till Nemo. Åh, ja. Jag som har en tvååring hemma, jag vet. Det är så mysigt. Ja, åh, han och vet. Kanske lite trött också, eller? Ja. Ja, jag anade det. Ja. Och ja, mer fest höll jag att säga. Det är superkul att Nemo skaffar barn. Grattis och grattis till alla tv-tittare helgen. För att det kommer så mycket på tv helgen. Åh, vad härligt. Så här perfekt i höstrusket. Verkligen. Mm. Det är, ikväll är det ju så mycket bättre. Det är Magnus Carlsons kväll. Och jag vet att det blir hur mycket tårar som helst. Mm. Superkänslosamt avsnitt ikväll. Det får man inte missa. Och också så är det... Jag kan tänka mig att det handlar också om Freddy Wadling. För de var ju kompisar och han gick ju bort här hastigt och lustigt innan. Han skulle ju ha varit med i Så mycket bättre. Det stämmer. Mm. Absolut. Vi kan ta fram den här. För att det handlar, tårarna handlar faktiskt om Freddy Wadling. Mm. Så missa inte det på TV4. Och på SVT bjuds det på Morius. Morius med mera. Ja, ja, men precis, det är din granne. Eller jag får säga, kanske man inte får säga. Ja. Och där blir det en het flört. Mm. Mm-hmm. Det är faktiskt spännande. Vilken cliffhanger. Ja, jag kommer inte säga mer. Och imorgon är det Helenius Hörna med Orup bland annat och Mia Skäringer. Och så SVT bjuder på Allt för Sverige där det blir både blod och tårar. Aha. Ja, alltså det är riktigt hett på tvn i helgen. Undrar vad Mia Skäringer säger, det är en liten favorit till mig. Mm, verkligen, det blir spännande att se. Mm. Imorgon alltså. Mm. Man får inte blanda ihop dagarna. Nej, men precis. Men apropå det här med att blanda ihop, alltså Nyhetsmorgon på TV4 råkade ju skriva fel i grafiken, vilket skapade lite buzz. Precis, det ställs ju om till vintertid i helgen. Och man ska ju ställa bak tiden, för man tar tillbaka grillen, men TV4... sa rätt, men i grafiken så stod det att man skulle ställa fram klockan, vilket tok förvirrar tittarna. Och det var ingen som märkte det här, utan det var först när vi ringde och frågade, vad, vet ni att det är fel? Det var då de bara, jaha, oj, och så hade det redan överspelat. Så att, ja, det var en liten, det var lite schysst mot det, för ni kan skicka blommorna hit sen. Ja, det är bra. Det är bra att vi har koll. Ja, men precis. Och för den som inte vet riktigt hur det ska vara så finns det faktiskt ett litet inslag på tips på hur man ska tänka. Men vad bra, det vill vi se. Mm. Vi rullar. Vi går mot mörkare och kallare tider och på natten mellan lördag till söndag blir det officiellt vintertid. Det kan lätt uppstå förvirring kring åt vilket håll klockan ska ställas. Ett handfast tips är att med hjälp av liknelsen inför vintern ställs sommarmöblerna och grillen tillbaka i tryggt förvar, alltså ställs även klockan tillbaka en timme. Tiden ställs tillbaka mitt på natten. Med andra ord kan man ta tillfället i akt att sova en timme extra under natten, eller ska man göra som Obama, gå upp en timme tidigare för att hinna med att göra fler saker den dagen. Alltså Elinor, tumme upp för en timmes sovmorgon, men så tråkiga, deppiga vinterbilder. Jag gillar ju för sig vintern och snö. Det är ju härligt i och för sig, men jag vet inte. Nej. Inte början av vintern som kan vara lite slaskig så där. Ja, i alla fall precis. Främst här i Stockholm. I Dalarna, tackar vet jag, där kan det bli fint. Där är det fint. Mm. Kan man åka skidor i Orsa. Men vad bra, men då har vi lite koll på man på tiden. Precis, och den här får TV4 av mig. För att de inte hade riktigt koll. Och apropå TV4, det var ju Idol igår och Nicole tvingades lämna igår kväll
efter hårda ord från Quincy. Han sa att hon inte förtjänade att vara kvar, vilket fick henne att börja gråta efteråt. Och när hon åkte ut så grät inte bara Nicole, utan Jesper grät också, för att han tycker om Nicole så mycket. Och dessutom för att han tycker att juryn var så hård. Och när jag pratar med Quincy så gråter han också. Så han fick dåligt samvete? Ja, det kändes som att han fick lite dåligt samvete över att han var så hård mot Nicole. Och hur reagerade publiken då? Ja, de buade ju. Det var ett bu genom hela Idol-jury-omdömet igår, kan man säga. De var riktigt hårda. Så en stor sån här på gårdagens Idol faktiskt. Det var en riktigt tårfest. Om man kan säga fest när det är tårar. Ja, lite. Men några som var glada var ju de som gick vidare, och där bland flickfavoriterna Liam och Oscar. Och jag försökte reda ut lite det här, hur glada de var och vad de hade gjort och sådär. Jag vet inte om man blir klokare på det här inslaget och intervjun från igår, men vi kan ju kika. Ja, men det gör vi. Han diggade mig extra på 7-Eleven för någon dag sedan. Nu lämnar vi det här så här. Nu blev vi nyfikna. Fast det gör ingenting sexuellt att göra. Men alltså, oj, det tänkte vi inte heller, att ni gjorde något sexuellt på så här. Jag tänkte lämna det här så blir det en jättesnackis. Han dammsugade 7-Eleven. Jag tog dammsugaren som låg framme och bara började starta den. Och sen så hittar man så här, han tar flera varv runt hela 7-Eleven. Typ. Så vi fick kurv. Alltså, och då fick du betalt i kurv, eller vad sa ni? Ja, eller hur, du fick betalt i kurv. Och det var inget sexuellt? Nej, det var inte. Okej, vi släpper det. Liam, du då? Jag har ju sett att det är många kändisar som hejar på dig. Ja, alltså. Men varför vart Oscar så där? Är det någon liten fling? Nej. Nej. Ser ni det leendet? Nej, men alltså nej. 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 No. Okej, vi avslutar där. Liam, jag hör att det är flera som ropar på dig här. Ja, men det är så här, så fort man kommer i så här kvinnlig kontakt eller närhet eller någonting, så tror alla att man har någonting med det. Vem vet? Nu blir min kille arg där hemma. Det är lugnt, det är lugnt. Liam, du ska få springa till alla dina tjejer som står här och väntar. Tack snälla, vi ses. Ja, men alltså. Alltså Liam och Oscar. Och Liam pratar ju lite här om en tjej som jag undrar om han har en liten fling med. Ska jag berätta vem det är? Ja, men ja, tack. Det är ingen fling, kan jag säga till att börja med, tyvärr, upp och ner på den här. Jag har pratat med både henne och han nu. Men hon är i alla fall Paradise Hotel-profilen Saga Scott. Sjukt otippat tycker jag. Men de har hållit på att smsa varandra och skriver lite på Facebook och sådär. Och de har träffats också, men det ska tydligen inte vara någonting. Nej, okej. Deras ord. Och nästa veckas fortsättning följer helt enkelt. Ja, men precis. Och nästa veckas tema för den som undrar det är Oldies but Goodies. Spännande. Mycket spännande. Det får man inte missa. Nästa vecka på fredag kör vi live på Facebook som vanligt och live efter med Idol-deltagarna. Grymt, Eleanor. Ja. Och vi måste ju också nämna då Gotland, och för de som älskar Game of Thrones så kommer det en härlig nyhet här i veckan om att det kanske kan bli så att man får se alla kändisarna Snow och company på Gotland, för att de vill spela in där. Ja, men precis. Här ser vi också en bild på en av de här, jag tror det är 150 bilderna som de har skickat till produktionen, till HBO, för att locka dem till Gotland. Och vi får väl se. Just nu är det en liten diskussion. Enligt en källa till hela Gotland så är det ungefär 50-50 på att det kommer att spelas in på Gotland. Så det är ändå hyfsat bra odds, eller säga. Ja, och jag tänker på Medeltidsveckan, och de har ju rätt bra förutsättningar. Ja, men precis, det är ju det. Och det är det som har fått dem att lockas dit. Och det är Anna Sundström som har fotat det här, ska jag säga också. Ja, vi får se om det blir så, om vi får se Snow och de andra ur Game of Thrones i Sverige och på Gotland. Men du, vi måste ju också bara, innan vi avslutar Elinor, så måste vi ju nämna det här med att nu kan man ju faktiskt jämföra sitt högskoleprov. Med kändisarna. Med kändiselitens kändiselit i Sverige. Hur bra är de egentligen? Ja, men precis. Det finns ju på Expressen.se. Och Titti Schultz radioprofilen ger också sina tips. Sina hetaste tips. Och det är bland annat att man ska ha med sig något att äta. Man ska inte bara äta innan. Utan man ska ha med sig något att äta under tiden för att hålla energin uppe.
Men så ska man också hålla energin nere. Nej, men man ska inte stressa, säger hon. Ta det lugnt, andas. Men fler tips och jämförelser finns på Expressen.se. Ja, men precis. Jag är inne på vår sajt just nu och där är bland annat då Jessica Almenäs med och Filip Hammar. Han hade 1,2 på högskoleprovet. Och Titti hade en. Ja, det var inte särskilt högt. Hon har gjort det två gånger också, senast på 90-talet. Så det var ju ändå några år sedan. Ja, max är ju 2-0. Ja. Härligt, gå in och förkovra er där helt enkelt om ni vill jämföra ert högskoleresultat. Tack snälla Elinor för den här härliga nöjesuppdateringen. Ja, nu gick du vidare innan jag frågade om ditt resultat. Nej, men tack snälla något. Lisa. Superkul att vara här. Ja, super. Alltid lika kul att ha dig här. Och hjärta för denna rapport. Vi är alldeles strax tillbaka med fler nyheter, så sitt kvar.